Jag tror på att det finns enorm kraft i trauma. Tar man sig ur så kan det vara en enorm styrka och leda till någonting väldigt bra. Så jag är själv då född i Iran, men det var en väldigt turbulent period. Så vi fick lämna Iran och då fick vi helt enkelt ta oss ut över bergen till Turkiet. Mm. Och det var en väldigt traumatisk resa. Mm. Men någonstans så tror jag också att jag har blivit mycket bättre på att bedöma reella risker och upplevda risker. Vad är konsekvenserna av det? Vad är de reella konsekvenserna av det? Är det därför det känns som att ni är duktiga på, eller alltså ni är inte duktiga, jag tänkte säga att ni är duktiga på att misslyckas, det var inte det jag menar, utan men ni är duktiga på liksom. Var det sågningen?